Jag ska beräkna vad x är, så jag får här nu ta och logaritmera båda sidor. Jag får då att 2 stycken x måste vara detsamma som log 50. Och där 2 stycken x lika med det här, för att få veta vad 1 x är lika med, så får jag dividera båda sidor här med 2. Och då får jag att x är lika med log 50 genom 2. Och där har jag då min lösning.